Idag är det första advent, den söndagen på året när vi är som allra flest som firar gudstjänst. Om det här året är som tidigare år så kanske vi är över 1 miljon människor som firar gudstjänst och som läser de här texterna den här söndagen. Och bara den tanken, den får mig att bli så glad. Att det är just denna söndagen och att det är just de här bibeltexterna som vi läser när vi är så många som lyssnar och reflekterar och tar emot dem. För den här söndagens bibeltexter som inleder ett helt nytt kyrkoår är radikala. Och de är visionära. Och de är hoppfulla. De ger oss en riktning in i hela nästa år. I centrum av berättelserna finns ju den ifrån Matteus evangelium. Den vi läser varje år när Jesus rider in i Jerusalem. Han rider på en åsna. Inte på en stor och ståtlig häst som en stridsman kanske borde ha gjort. Utan han kommer ödmjukt, i ringhet är som det beskrivs. Och så rider han in i Jerusalem. Och han tas emot av folket, av människor. Och de ser någonting i detta som får dem att uttrycka lovsång. Och de sjunger sitt Hosianna i höjden. Och det är det som vi också sjunger den här söndagen. I olika klassiska psalmer. Alltså det vi förväntar oss att vi ska få sjunga när vi kommer till den här söndagen. Bered en väg för Herren. Och alla de andra psalmerna. Vad är det som är så viktigt med den här söndagen? Vad ligger i den här texten? Ja, dels så ligger ju det en historik bakom här. Det vill säga, det här har hänt. Jesus har ridit in i Jerusalem. Men det är mer än bara historik att det har faktiskt hänt det som står där. Det finns också en symbolik i varför just den här evangelietexten läses varje år. Och den symboliken, det är att Jesus rider in i Jerusalem. Det vill säga, det har verkligen hänt och det pekar fram emot julens stora mysteriet. Det vi kallar för inkarnation. Att Gud blir människa. Att Gud kommer hit till oss, hit till skapelsen och blir en av oss, ett litet barn. Och att han lever vårt liv. Men inte bara det. Utan att han också dör vår död. Och sen uppstår till livet på nytt. Allt detta ligger i den här introducerande berättelsen i ett nytt kyrkoår. Vad innebär detta? Att Gud blir en av oss, lever vårt liv, dör vår död och uppstår. Ja, vi ska läsa den här texten genom de två andra bibeltexterna. Den ifrån profeten Zakaria och sen Paulus ord ifrån Romarbrevet. För profetorden som uttalades långt, långt, långt innan Jesus red in i Jerusalem. Det kan hjälpa till att få syn på, att förstå, att tolka vad är det som sker i denna händelse. Och så här skriver Zakaria, ropa ut din glädje dotter Sion. Jubla dotter Jerusalem. Och det är vad som sker i den här berättelsen. Varför? Jo, för din konung kommer till dig. Rättfärdig är han. Seger är honom given. Och sen kommer det här motsägelsefulla. I ringhet kommer han, ridande på en åsna. Och där finns ju en väldigt intressant kontrast mellan seger och rättfärdighet och i ringhet på en åsna. Alltså här kommer någonting som kommer på det sättet som man kanske inte skulle kunna föreställa sig på förhand. Och vad ska då denna konung göra
Jo, denna konung ska förinta stridsvagnar i Efraim och alla hästar i Jerusalem, liksom krigets vapen. De ska förintas. Och sen ska han förkunna fred för alla folket. Och det här riket, det ska nå från hav till hav, från floden till världens ände. Alltså detta riket, fredsriket, det som är så annorlunda, det ska genomsyra allt. Till sist ska det bli så stort, så allomfattande, att världen blir helt ny, förnyad på ett sätt som vi nästan inte, ja, som vi inte tror kan vara möjligt. I synnerhet inte när vi nu blickar ut över världen, hur den faktiskt ser ut. Så hur är det ens möjligt att läsa de här texterna och tro på de texterna så som världen ser ut? Är det radikala med texterna här hos både Zakaria och Matteus? Det är ju anspråken på att detta riket, detta fredsriket, detta så allt igenom annorlunda, att det är någonting som från denna händelse när Jesus rider in i Jerusalem har börjat att etableras. Och att det är någonting som växer. Och det är någonting som till sist ska genomsyra allt. Från hav till hav. Från floden till världens ände. Så allomfattande är detta riket som nu växer fram. Hur ska man då förstå det? Alltså på vilket sätt växer det fram? Ja, då läser vi Paulus i Romarbrevet. För det är detta han sätter ord på i brevet när han säger: nu är vår räddning närmare än när vi kom till tro. Alltså han är hoppfull. Vi rör oss i rätt riktning. Det händer någonting här och sen vill han hjälpa oss att lyfta blicken. Att se också bortanför allt det som nu är. Detta är inte sista ordet om våra liv och vår verklighet och vår värld. Vi är på väg mot en räddning. Och han beskriver det så här nästan poetiskt. Natten går mot sitt slut. Och dagen är nära. Vad betyder det? Att natten går mot sitt slut och dagen är nära. Vad innebär det för oss? Jo, säger han, låt oss då lägga av mörkrets gärningar och ta på ljusets rustning. Alltså någonting kan vi göra som ett aktivt val. För att, ska vi säga, påskynda det här rikets, fredsrikets framväxt. Eller åtminstone bli en del av den rörelsen. Den Jesus-rörelsen. Och vad är vi då ska göra? Jo, vi ska både lägga av någonting. Men vi ska också ikläda oss någonting eller ta på oss någonting. Och de två rörelserna, de hör liksom ihop. Att ta av någonting för att ta på någonting nytt. Vad är det han säger? Ja, vad innebär det att ta av? Vad är det vi ska ta av? Ja, vi ska ta av sånt som strider och avund. Och strider och avund, det ser vi ut över hela världen. Men man behöver inte gå långt bort. Man kan också gå till sig själv. Och sen kan man se sånt som skulle kunna kategoriseras som avund eller strider. Allt detta det lägger vi av. Alltså vi har en annan riktning i vårt liv, säger Paulus. Är det då en moralisk upprustning? Är det det vi lyfter fram den här första söndagen på ett helt nytt år? Nej, det handlar inte om en moralisk upprustning. Även om det handlar om får effekter på våra liv.
så är det mycket mer än att jag med egen kraft ska nu ta i och skapa en bättre version av mig själv. Så att jag inte längre känner avund. Att jag ska ge mig själv den typen av tekniker. Så att jag inte tar strid. Utan lugnar ner mig. Och ser det i större perspektiv. Nej, det vi avkläder oss motsvaras av det vi ikläder oss. Det vi tar på oss, det vi tar emot. Och vad är detta vi tar emot? Ja, för Paulus så är det vi tar emot Herren Jesus Kristus. Vi ikläder oss Herren Jesus Kristus. Det vill säga han som kommer. Och det är han som kommer för vilken segern är given. Det är inte mig. Det är inte vi. Utan det är han som kommer, som förkunnar fred för alla människor och som kommer på ett oväntat sätt. Som kommer i ringhet. Som på en åsna. Som lever vårt liv och till och med dör vår död. Som ger allt. Som ger allt till oss alla, till och med innan vi ens har bett om någonting, så finns allt där som en gåva. Genom honom. Genom hans liv, död och uppståndelse. Så att vi kan ikläda oss honom i tro. Så att hans väg också blir vår väg. Alltså hans annorlunda ingång i denna värld kan bli vår ingång i vår värld. I våra relationer. Och när vi ikläder oss honom, när vi låter det få färga och forma ett helt liv, så händer det någonting med våra liv. Så att annat, en avund och stridigheter och kämpa för sitt, blir ännu viktigare. Som blir ännu mer centralt i vårt liv. Och det är att följa honom på hans väg. På hans sätt. Och därigenom bli en del av den här rörelsen, ska vi kalla det för riket. Det som till sist ska genomsyra allt. Från hav till hav. Från floden till världens ände. Och det är ett fridsrike. Ett fredsrike. Där vi förhåller oss till varandra på ett nytt sätt. Allt det här ligger i Matteus evangeliets berättelse. Allt det här ligger i den introducerande berättelsen för detta nya kyrkoår. När Jesus rider in så blir han mottagen. Han blir mottagen i handling, i tro, i lovsång. Och så kan vi göra den här söndagen. Vi tar emot honom. Vi ikläder oss honom. Och vi gör det inte bara den här söndagen, utan hela detta år som nu ligger framför i kyrkåret är ett år som kretsar kring Jesus Kristus. Och det är därför som jag tycker det är så viktigt att vi följer och läser de här texterna. Därför då får vi hela året en stomme som hjälper oss att ikläda oss Kristus. Och på det sättet vara en del av det riket, fredsriket, som till sist ska innesluta och omfatta allt. Amen.